Titta på om Utbildningsradions förskoleprogram som sänder två program i veckan. Både på förmiddagar och eftermiddagar i TV1 och TV2. Titta på om. Ja, just det. Hej allesammans. Nu ska vi få följa med Malcolm som är 4 år till hans hus på landet. Det är höst och Malcolm upptäcker en hel massa spännande saker i naturen. Men först som vanligt så ska jag berätta lite på finska. Tiedättekin varmaan, mikä vuoden aika meillä nyt on. Niin, syksyhän se on. Oletteko panneet merkille, mitä muutoksia syksy saa aikaan luonnossa? Esimerkiksi, että linnut muuttavat etelään, puiden lehdet muuttavat väriä ja omenapuun keväisistä kukista tulee mehukkaita omenoita. Ja metsään ilmestyy niin marjoja kuin sieniäkin. Lähdemme nyt 4-vuotiaan Malcolmin kanssa syysretkelle maalle. Ja katsotaanpa, mitä jännittäviä syysasioita sieltä löytyy. Det här är Malcolm. Han är 4 år och bor i stan. Nu har det blivit höst. Fast Malcolm bor inte bara i stan. Han har ett hus på landet också. Dit åker han på helgerna med sin mamma och pappa. Huset ligger inne i skogen vid en sjö. Malcolm har ett eget ställe där han ofta sitter och leker. Det är under en hög ek. Ibland ramlar det ner leksaker från eken. Det är mogna ekollon. Fast Malcolm leker att det är hans djur. Det här är Malcolms mamma. Hon heter Gunilla. Hon har en fjärilslarv som hon matar. Den heter ullhårig hartofsspinnare. Och nästa vår ska det bli en fjäril av den. Då kommer den flyga istället för att krypa. Larven har en röd baktofs. När larven blir rädd visar den sina svarta tvärband. Då tycker Malcolm att den ser ut som en clown med smala svarta ögon. Munnen är också svart och näsan och skägget är gula. Malcolm vill också vara som en clown ibland och göra sånt som han vet att han inte får göra. Har du plockat flugsvamp? Men jag kan ge dem till min clown. Men jag vill inte ha flugsvamp. De är ju giftiga. Och nu slänger vi så. Jag har inte ätit dem. Vad bra. Kom så går vi till huset. Kom. Det är ett gammalt hus. I köket finns en vedspis att laga mat på. Och i stora rummet finns en öppen spis. På bordet står fotogenlampan. Det är istället för elektriskt ljus.
Malcolms pappa heter Lasse. Han och Malcolm har en liten groda i akvariet. Den enda. I våras fick Malcolm vara med och ta grodrom. Och i somras blev grodorna färdiga. Då släppte Malcolm ut dem. Nu är det bara den här lilla grodan kvar. Den får också hoppa sin väg nu. Så här såg grodynglen ut i våras. Sen växte de och förändrade sig under sommaren. Först fick de bakben och sen framben. Det tog mer än 2 månader innan de blev färdiga och kunde klara sig på land. Äpplena har också blivit färdiga. Så här såg de ut i våras. Då var de blommor. Sen har de sakta mognat under sommaren. Så är det med blåbäret också. I våras såg det ut så här. Alla bär och frukter har varit blommor. På hösten är hela naturen som ett skafferi. Malcolm har plockat blåbär till sina djur. Jag får lite mat. Oj, då är det en pika. Den torkar sina vingar så att den kan flyga. På hösten är det ofta fuktigt. Nyckelpigan måste torka hela kroppen. Allting förändras på hösten. Solrosen håller på att vissna. När Gunilla lyfter på den får hon se en humla. Den har bråttom att äta upp den sista honungen. När humlan äter får den frömjöl på benen. Både nyckelpigan och humlan ska snart lägga sig och sova innan det blir vinter och kallt. Lasse ska gå ut och plocka svamp. Då ser han en hackspett. Den städar i en av sina lägenheter. Det som den kastar ut är murkna träflisor. Under träden kan man hitta sådana träflisor. Fast det här är rester efter tallkottar. Då är det nog ekorren som har varit framme. Ekorren tycker om tallkottar. Han skalar dem för att komma åt fröna. Hackspetten äter också frön från tallkottar ibland. Det här är nötskrikor. De äter lite vad som helst. Det gör skatorna också.
Sådana fåglar kan stanna i Sverige hela vintern. Men andra fåglar som mest äter insekter eller maskar, de måste flytta till varmare länder. Titta ifall det är någon mask i den här, Per Johansson. Ja! Nu ska vi se då. Där klingde boken. Ja. Men titta, den var ju nästan fin. Fast här nere är det lite mask. Men den ja. Kan du ta bort. Jag kan leta den här. Ja, den kan vi ju äta sen. Ja. Alla giftiga maskar skär vi bort med maskar. Det är inte så mycket man behöver ta bort. Nej, fast. Alla sådana maskar skär vi bort. Maskarna kan vi inte äta. De vill vara för sig själv. Mm. Kantarellen vet du, den har nästan aldrig mask. Det är jättebra med den på så vis. Fast den här smörsoppen, det är också mycket mask i den. Ser du vad gul den är? Den är som smör. Ja, smör är gul. Minns du vad den här heter då? Nej. Den blir lite gul när man trycker på den här uppe. Så luktar den jättegott. Jag luktar. Nej, starkt. Nej, det luktar starkt. Starkt, tycker du? Vet du vad den här heter då? Nej. Den heter snöbollschampinjon. Snöbollschampinjon. Är för det sant? Och den här då? Minns du vad den heter? Nej. Minns du inte det? Nej. Titta i boken då. Se om du kan hitta den. Du kan titta på bilderna längst bak. Färgbilderna. Ja, där. Där är den ju. Fast det står inte namnet där ju. Jo. Det står fjällskivling, Malcolm. Fjällskivling. Ja. Dolk fjällskivling. Nu vet vi. Ja, nu vet vi det. Nu tar vi bort det klibbiga skinnet på smörsoppen. Titta vad fin den är under. Ikväll, Malcolm, ska vara ett riktigt svampkalas. Kvällen tänder Lasse och Gunilla och Malcolm fotogenlampan och eldar i öppna spisen. Nästa vecka har alla löv ändrat färg och det blåser riktiga höstvindar. Då blåser löven av, men barren stannar kvar. Malcolm och Gunilla samlar fina löv som de ska sätta upp hemma på fönstret.
När det blir höst och kallt faller löven av och den gröna färgen försvinner. Det gröna kallas för klorofyll. I löven finns ådror. Genom dem leds vatten och näring. Man kan säga att ådrorna är som en slags tunna kanaler eller vattenledningar. Ibland regnar det i flera dagar. Alla, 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 alla. När löven ligger på marken och blir våta börjar de lösas upp. Sen blir de jord. Och i den jorden kan nya träd växa. På så vis hänger allting ihop i naturen. Efter regnet kommer en groda fram. Den tycker om när det är fuktigt. Och efter regnet är det lätt att dra upp grönsaker. Det här är morötter. Malcolm hittar en daggmask. Den har krupit upp för att få luft efter regnet. Fast Malcolm tycker att den ska vara nere i jorden och gräva gångar till grönsakernas rötter. Den är ju en slags jordarbetare. Såja. Malcolm skulle hellre vilja träffa den roliga grodan igen. Man har sett grodan. Nej, det har jag inte. Då drar Malcolm upp rödbetor. Han leker att det är en rödbetsfamilj. Mamma, här är grodan. Titta mamma. Nära, grodögat ser inte alls ut som vårt öga. Det är mycket äldre. Det är som om det vore ett urtidsöga som såg på jorden när djuren kom upp ur vattnet för länge, länge sedan. När Malcolm har släppt grodan går han och sätter sig på sitt ställe under eken igen. Hej då, vad gör du? Då får han se en kopparödla. Den är farlig. Den är inte farlig. Om man är väldigt försiktig kan man ta i den. Det känns skönt i handen. Fast man kan inte ta i djur hur som helst. Malcolm får lära sig att vara rädd om djuren. Vill du hålla i honom lite försiktigt? Akta svansen, den är väldigt... Förr i tiden sa man att kopparödlan var ett heligt djur. Nu ska den leta upp ett vinterställe i skogen där den kan sova i en lövhög.
Några dagar senare kommer den första snön. Nu går hela naturen in i den stora vilan. Men de nya knopparna som ska slå ut nästa vår, de är redan färdiga och sover i sina höljen. Ja, det var vad Malcolm såg där han bor. Och om du tittar dig omkring där du bor så upptäcker du nog också vad mycket som händer i naturen på hösten. Och det här programmet om hösten och om Malcolm finns också som bok. Och den heter Om hösten och vad Malcolm ser i naturen. Och den ser ut så här. Och den här boken kan ni beställa i bokhandeln eller från Utbildningsradions förlag. Och då ringer ni telefon 08 784 5773 eller 08 784 5629. Alltså, ni kan beställa den här boken i bokhandeln eller från Utbildningsradions förlag. Och då ringer ni telefon 08 784 5773 eller 08 784 5629. Och den här boken kostar cirka 30 kronor. Och om du vill så kan du se det här programmet en gång till idag klockan 14 här i TV1. Tällaisia asioita Malcolm siis huomasi syksyisessä luonnossa, mutta jos te tutkitte luontoa siellä, missä te asutte, löydätte varmaan myös monia syksyn merkkejä. Ja jos haluatte tietää lisää syksystä, voitte lainata kirjastosta esimerkiksi tämän kirjan, Luonnon kuvakirja, ja siinä kerrotaan syksyn lisäksi myös muista vuoden ajoistamme. Ja äskeisen ohjelman syksystä voit nähdä uudelleen tänään iltapäivällä kello 14 täällä TV1. Och för vårt nästa program, Arbete i närbild, ska det bli en liten paus.